Flyga. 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 Säga. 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 Springa. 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 Frukost. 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 Nacke. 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 Stor. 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 Förstå. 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 Falla. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Kanske. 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 Flyga. Flyga. Säga. Säga. Springa. Springa. Frukost. Frukost. Nacke. Nacke. Stor. Stor. Förstå. Förstå. Falla. Falla. Stanna kvar. Stanna kvar. Kanske. Kanske. Klassrum. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Sitta. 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 Fylla. Fylla. Fylla.
Fylla. Dotter. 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 Blåsa. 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 Farfar. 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 Valp. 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 Bra. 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 Sax. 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 Klassrum. Klassrum. Koka upp. Koka upp. Sitta. Sitta. Fylla. Fylla. Dotter. Dotter. Blåsa. Blåsa. Farfar. Farfar. Valp. Valp. Bra. Bra. Sax. Sax. Baka. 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 Bröst. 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 Dyr. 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 Jacka. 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 Nötkött. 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 Smutsig. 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 Delfin. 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 Kök. Kök.
Kök. Kök. Söt. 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 Hoppas. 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 Baka. Baka. Bröst. Bröst. Dyr. Dyr. Jacka. Jacka. Nötkött. Nötkött. Smutsig. Smutsig. Delfin. Delfin. Kök. Kök. Söt. Söt. Hoppas. Hoppas. Väder. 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 Klocka. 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 Slips. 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 Mor. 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 Svart. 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 Brorsan. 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 Godis. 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 Anlända. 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 Ägg. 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 Växla. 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 Väder. Väder. Klocka. Klocka. Slips.
slips mor mor svart svart brorsan brorsan godis godis anlända anlända ägg ägg växla växla orm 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 ursäkt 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 träffa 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 känna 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 drön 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 armbåge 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 vår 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 växa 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 tvärs över tvärs över tvärs över tvärs över anka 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 orm orm ursäkt ursäkt träffa träffa känna känna drön drön armbåge armbåge vår vår växa växa tvärs över tvärs över anka anka
komma, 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 sylt, sylt, sylt. Sylt. Tala. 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 Axel. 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 Tumme. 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 Sjuksköterska. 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 Varm. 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 Ner. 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 Fot. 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 Tand. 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 Komma. Komma. Sylt. Sylt. Tala. Tala. Axel. Axel. Tumme. Tumme. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Varm. Varm. Ner. Ner. Fot. Fot. Tand. Tand. Leende. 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 I. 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 Bära. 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 Gul. Gul. Gul.
gul lila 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 betala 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 följ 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 dö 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 dansa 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 skriva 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 leende leende i bära bära gul gul lila lila betala betala följ följ dö dö dansa dansa skriva skriva fläsk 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 skön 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 farbror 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 moster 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 sluta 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 baseball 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 vatten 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 lära lära
Lära. Lära. Jobb. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Fläsk. Fläsk. Skön. Skön. Farbror. Farbror. Moster. Moster. Sluta. Sluta. Baseball. Baseball. Vatten. Vatten. Lära. Lära. Jobb. Jobb. Ring upp. Ring upp. Mage. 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 Stänga. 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 Middag. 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 Hård. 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 Runda. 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 Arm. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tillbaka. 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 Ganska. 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 Gammal. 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 Mage. Mage. Stänga. Stänga. Middag.
Middag. Hård. Hård. Runda. Runda. Arm. Arm. Tycka om. Tycka om. Tillbaka. Tillbaka. Ganska. Ganska. Gammal. Gammal. Ben. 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 Tacka. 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 Räkna. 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 Se. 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 Mun. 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 Bra. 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 Ledsen. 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 Kort. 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 Golv. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Ben. Ben. Tacka. Tacka. Räkna. Räkna. Se. Se. Mun. Mun. Bra. Bra. Ledsen. Ledsen. Kort. Kort. Golv. Golv. Skaffa sig. Skaffa sig.
svår, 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 simma, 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 simma. Fattig, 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 fattig. Lyssna, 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 lyssna. Hjälp, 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 hjälp. Myra, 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 myra. Låg, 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 låg. Skicka, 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 skicka. Kropp, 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 kropp. Anteckningsbok, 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 anteckningsbok. Svår, svår. Simma, simma. Fattig, fattig. Lyssna, lyssna. Hjälp, hjälp. Myra, myra. Låg, låg. Skicka, skicka. Kropp, kropp. Anteckningsbok, anteckningsbok. Klocka, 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 klocka. Dörr, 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 dörr. Grå, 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 grå. Tå, tå, tå,
Tå. Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Vän. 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 Billig. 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 Lektion. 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 Knä. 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 Kock. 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 Klocka. Klocka. Dörr. Dörr. Grå. Grå. Tå. Tå. Njut av. Njut av. Vän. Vän. Billig. Billig. Lektion. Lektion. Knä. Knä. Kock. Kock. Skära. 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 Häst. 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 Ut. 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 Börja. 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 Röd. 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 Vänta. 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 Ansikte. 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 Linjal. Linjal.
Linjal. Linjal. Kyckling. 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 Lärare. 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 Skära. Skära. Häst. Häst. Ut. Ut. Börja. Börja. Röd. Röd. Vänta. Vänta. Ansikte. Ansikte. Linjal. Linjal. Kyckling. Kyckling. Lärare. Lärare. Suddgummi. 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 Grön. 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 Kör. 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 Förlåt. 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 Näsa. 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 Bära. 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 Sätta. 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 Stark. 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 Ringa. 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 Små. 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 Suddgummi. Suddgummi. Grön. Grön. Kör.
Kör. Förlåt. Förlåt. Näsa. Näsa. Bära. Bära. Sätta. Sätta. Stark. Stark. Ringa. Ringa. Små. Små. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Mat. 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 Ljuv. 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 Tjock. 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 Bakom. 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 Blå. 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 Törstig. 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 Väska. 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 Läsa. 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 Kanin. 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 Ha sönder. Ha sönder. Mat. Mat. Ljuv. Ljuv. Tjock. Tjock. Bakom. Bakom. Blå. Blå. Törstig. Törstig. Väska. Väska. Läsa. Läsa. Kanin. Kanin.
Björn. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Sjuk. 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 Våt. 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 Av. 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 Lycklig. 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 Ha. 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 Arbete. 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 Gris. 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 Får. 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 Björn. Björn. Har på sig. Har på sig. Sjuk. Sjuk. Våt. Våt. Av. Av. Lycklig. Lycklig. Ha. Ha. Arbete. Arbete. Gris. Gris. Får. Får. Stol. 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 Polis. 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 Leva. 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 Byxor. Byxor. Byxor.
Byxor. Hatt. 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 Strumpor. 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 Sova. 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 Oroa. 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 Flytta. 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 Öga. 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 Stol. Stol. Polis. Polis. Leva. Leva. Byxor. Byxor. Hatt. Hatt. Strumpor. Strumpor. Sova. Sova. Oroa. Oroa. Flytta. Flytta. Öga. Öga. Både. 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 Behöver. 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 Besök. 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 Trevlig. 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 Groda. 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 Tryck. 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 Inbjudan. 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 Arg. Arg.
Arg. Arg. Blåsigt. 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 Säker. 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 Både. Både. Behöver. Behöver. Besök. Besök. Trevlig. Trevlig. Groda. Groda. Tryck. Tryck. Inbjudan. Inbjudan. Arg. Arg. Blåsigt. Blåsigt. Säker. Säker. Spela. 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 Runt. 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 Borsta. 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 Studie. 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 Lim. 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 Penna. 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 Skrika. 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 Hacka. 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 Räv. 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 Äta. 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 Spela. Spela. Runt. Runt. Borsta.
Borsta. Studie. Studie. Lim. Lim. Penna. Penna. Skrika. Skrika. Hacka. Hacka. Räv. Räv. Äta. Äta. Gråta. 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 Göra. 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 Blomma. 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 Tror. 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 Tidigt. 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 Känsla. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Låna. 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 Tvätta. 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 Dålig. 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 Gråta. Gråta. Göra. Göra. Blomma. Blomma. Tror. Tror. Tidigt. Tidigt. Känsla. Känsla. Ha kvar. Ha kvar. Låna. Låna. Tvätta. Tvätta. Dålig. Dålig.
Läkare. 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 Volleyboll. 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 Dryck. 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 Mormor. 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 Gaffel. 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 Molning. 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 Skrivbord. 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 Sväng. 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 Häftigt. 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 Kall. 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 Läkare. Läkare. Volleyboll. Volleyboll. Dryck. Dryck. Mormor. Mormor. Gaffel. Gaffel. Molning. Molning. Skrivbord. Skrivbord. Sväng. Sväng. Häftigt. Häftigt. Kall. Kall. Ful. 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 Lejon. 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 Mycket. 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 När. När. När.
När. Smörgås. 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 Sjunga. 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 Punkt. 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 Hata. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Köpa. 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 Ful. Ful. Lejon. Lejon. Mycket. Mycket. När. När. Smörgås. Smörgås. Sjunga. Sjunga. Punkt. Punkt. Hata. Hata. Känna till. Känna till. Köpa. Köpa. Salt. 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 Fisk. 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 Socker. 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 Torr. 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 Tandläkare. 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 Fotboll. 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 Hungrig. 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 Katt. Katt.
Katt. Katt. Mjölk. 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 Öppna. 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 Salt. Salt. Fisk. Fisk. Socker. Socker. Torr. Torr. Tandläkare. Tandläkare. Fotboll. Fotboll. Hungrig. Hungrig. Katt. Katt. Mjölk. Mjölk. Öppna. Öppna. Kläder. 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 Get. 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 Stövlar. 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 Ris. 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 Steka. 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 Prata. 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 Beröm. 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 Kniv. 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 Avsluta. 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 Promenad. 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 Kläder. Kläder. Get. Get. Stövlar.
Stövlar. Ris. Ris. Steka. Steka. Prata. Prata. Beröm. Beröm. Kniv. Kniv. Avsluta. Avsluta. Promenad. Promenad. Stå. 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 Håll. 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 Cykel. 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 Värma. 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 Rena. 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 Potatis. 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 Brun. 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 Post. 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 Tärningar. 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 Aldrig. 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 Stå. Stå. Håll. Håll. Cykel. Cykel. Värma. Värma. Rena. Rena. Potatis. Potatis. Brun. Brun. Post. Post. Tärningar. Tärningar. Aldrig. Aldrig.
mus, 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 igen, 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 igen. Peppar, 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 peppar. Studerande, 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 studerande. Fånga, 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 fånga. Tå, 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 tå. Lätt, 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 lätt. Hund, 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 hund. Bok, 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 bok. Kjol, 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 kjol. Mus, mus, igen, igen, peppar, peppar, studerande, studerande. Fånga, fånga, tå, tå, lätt, lätt, hund, hund. Bok, bok. Kjol, kjol. Höger, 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 höger. Öra, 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 öra. Sälja, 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 sälja. Hög, hög, hög,
Hög. Döda. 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 Skjorta. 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 Kontrollera. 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 Gruta. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Lång. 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 Höger. Höger. Öra. Öra. Sälja. Sälja. Hög. Hög. Döda. Döda. Skjorta. Skjorta. Kontrollera. Kontrollera. Gruta. Gruta. Kolla på. Kolla på. Lång. Lång. Go. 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 Familj. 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 Snabb. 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 Ge. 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 Skratt. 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 Sur. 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 Ensam. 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 Vilja. Vilja.
Vilja. Vilja. Nu. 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 Snabbt. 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 Go. Go. Familj. Familj. Snabb. Snabb. Ge. Ge. Skratt. Skratt. Sur. Sur. Ensam. Ensam. Vilja. Vilja. Nu. Nu. Snabbt. Snabbt. Hitta. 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 På. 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 Fröken. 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 Bakåt. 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 Tallrik. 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 Ung. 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 Vegetabiliska. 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 Resten. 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 Elefant. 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 Bröd. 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 Hitta. Hitta. På. På. Fröken.
Fröken. Bakåt. Bakåt. Tallrik. Tallrik. Ung. Ung. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Resten. Resten. Elefant. Elefant. Bröd. Bröd. Efter. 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 Kärlek. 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 Måla. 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 Långsam. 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 Dra. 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 Passera. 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 Svag. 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 Rör. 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 Uppsättning. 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 Prova. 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 Efter. Efter. Kärlek. Kärlek. Måla. Måla. Långsam. Långsam. Dra. Dra. Passera. Passera. Svag. Svag. Rör. Rör. Uppsättning. Uppsättning. Prova. Prova.
Fråga. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Rik. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Caps. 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 Hoppa. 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 Start. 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 Byta. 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 Gå. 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 Tunn. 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 Fråga. Fråga. Använda sig av. Använda sig av. Rik. Rik. Lära sig. Lära sig. Caps. Caps. Hoppa. Hoppa. Start. Start. Byta. Byta. Gå. Gå. Tunn. Tunn.